När vi talar om sexualbrott så måste vi vara medvetna om att det är väldigt många olika brottstyper som ryms i den här kategorin. Det är allt från verbala påhopp med sexuellt innebörd till grova övergrepp med våldsinslag. Så det är svårt att uttala sig om utvecklingen och karaktären med brottsligheten i en mening. Eftersom det som gäller till exempel våldtäkt behöver inte gälla sexuellt utnyttjande. I offerundersökningar som vi genomför här på BRÅ så ser vi inga ökningar över tid i andelen personer som säger sig vara utsatta för sexuellt våld. Däremot så ser vi ganska kraftiga ökningar i polisanmälningar. Men de kan ha att göra med olika saker. Dels faktiskt brottslighet förstås, men också med hur många personer som vågar gå till polisen och hur det förändras över tid. Och också ändringar i lagen. Det är ganska mycket som tyder på att det är fler idag jämfört med tidigare som faktiskt polisanmäler. Dels syns det i den här offerundersökningen väldigt tydligt att andelen händelser som har anmälts till polisen, händelser av sexuellt våld, har ju ökat över tid. Sen är det också så att år 2005 hade vi en ganska stor revision i lagstiftningen så att våldtäktsdefinitionen har ju vidgats till att omfatta även händelser där offret är hjälplöst tillstånd. Det betyder att man sover eller är brusat eller medvetslös. Det var tidigare sexuellt utnyttjande, men idag är det våldtäkt. Så att anmälningarna om våldtäkt har ju ökat ännu kraftigare 2005 jämfört med tidigare. Så att sammantaget är det inte mycket som tyder på att den faktiska brottsligheten ökar eftersom i de här uppgifterna från offerundersökningarna ser man ingen sån ökning. Men att flera vågar gå till polisen, det verkar vara ett faktum. Vi får också inte sällan frågor om vilka det är som begår de här brotten. Och det är begränsad information vi har kring omständigheterna. Men det vi vet, eller mycket tyder på, att det är framförallt unga killar, ofta berusade, som begår de här brotten. Så när man tänker på den mediala bilden av Hagamannen till exempel, de händelserna är ju väldigt ovanliga. Där det ligger någon slags sjukdom eller någon slags skev sexualitet bakom. Utan de flesta händelserna begås faktiskt av vanliga killar med lite skeva värderingar och gärna berusade också. Det vi också kan se på i den här nationella trygghetsundersökningen, där vi frågar väldigt många om deras utsatthet, att andelen händelser där en kvinna har begått något sexuellt våld mot en man har ökat något. Det är fortfarande en väldigt liten andel av samtliga händelser, men den har ändå ökat från 3 till 6% de senaste åren.
Och det är ju intressant när kvinnliga förövare förekommer. Bland de misstänkta för sexualbrott utgör de 2% enbart, så det är ganska ovanligt att kvinnor misstänks för sexualbrott. Men det kan också delvis ha att göra med att mörkertalet är särskilt stort när det kommer till kvinnliga förövare. Att de här händelserna inte anmäls lika mycket till att börja med. Många undrar också hur mörkertalet ser ut för sexualbrott. Och det är svårt att beräkna mörkertalet egentligen eftersom vi saknar ju facit. Vi vet inte hur många brott de facto begås. Men det man kan göra, det man brukar göra, det är att man frågar personer som vi intervjuar i offerundersökningar om utsatthet för brott. De som har svarat ja, de blivit utsatta för sexuellt våld, har du också anmält till polisen. Och det visar sig att ökande andel av händelserna faktiskt anmäls till polisen. Från det att det har legat på 14% i början av den perioden som vi har mätt till ungefär 18% under de senaste mätningarna. Och det ligger också i linje med de här ökande polisanmälningar av sexualbrott som vi ser i statistiken. Sverige har fått en del kritik de senaste åren för att vi har så mycket våldtäkter i landet. Och det stämmer inte riktigt. När man påstår det så utgår man från brottsstatistik, alltså uppgifter över anmälda brott. Och där är antalet högt, absolut. Senaste året så anmäldes drygt 6 000 våldtäkter ungefär i Sverige, vilket ligger ganska högt europeiskt sett. Men det här är ingen bra mått på vad som faktiskt sker i verkligheten. Det har väldigt mycket att göra med antalsräkningen som skiljer sig mellan olika länder när man registrerar brott. Om det kommer en person i Sverige till polisen och säger att jag blivit utsatt för våldtäkt upprepade gånger, ungefär en gång i veckan det senaste året av min sambo, så blir det 52 poster i statistiken. I många andra länder blir det bara en. Så bara det gör ju att det blir väldigt många anmälda våldtäkter naturligtvis. Sen har vi också väldigt mycket vidare definition rent juridiskt sett av våldtäkt jämfört med andra länder. Så att de här uppgifterna går inte att jämföra internationellt egentligen överhuvudtaget. Det som är mycket bättre datakälla i så fall det är offerundersökningar där man frågar ett urval ur befolkningen om deras utsatthet för brott. Och vill du veta mer om sexualbrott och utvecklingen på området så titta gärna i Brottsutvecklingen i Sverige, vår senaste publikation.